Jag måste säga att det var helt fantastiskt att få höra så mycket nytt om mig själv från min egen mun som jag inte tänkt på innan. Så att, enastående upplevelse. Pass på. TV-fabriken är tillbaka i Göteborg, i TV-huset och i landet runt. Och här är han. Kan man bli mer folkkär än du, Henrik? Alltså, det är ju inte jag som ska svara på den frågan, men jag känner mig faktiskt folkkär. Får jag säga det? Ja. Ja. Vi har pratat en del om dina likheter med Bianca Ingrosso. Och sen så det här med lokal-tv. Är det bra med lokal-tv-nyheter? Alltså det är ju fundamentet som public service vilar på. Och här står vi i Landets runt studio. Vi har gått igenom hur en vecka ser ut för det. Men det här är inte ens ett heltidsgig. Nej, det är 60%. Det är onsdag, torsdag, fredag. Och sen har vi pratat en del om din ironiska stil och om de hemliga pilotavsnitten som du har spelat in. Ja, de finns fortfarande för den som letar. Lyssna på Spotify, iTunes och Acast.